Hej allihopa, Frida Boysen heter jag. Ja, den 8 maj då kommer jag till Malmö till High Court för UC-dagen i Malmö. Hoppas inte du missar det, då blir det massor av de bästa tipsen på hur du lyckas med din digitala succé och hur du gör succé med sociala medier. Det här du vill vara om du vill ha koll på det bästa och det senaste inom finans- och kreditverksamhet. Hoppas vi ses, jag har fått ner från Lyxfällan bara för att vara med er. Nu kör vi.